Med dataverifiering eller data validation i Excel så har man en möjlighet att sätta begränsningar på vad som kan matas in i en kalkyl eller cell. Till exempel att det ska vara inom ett visst intervall eller matcha en viss begränsning. Och tekniken kan också användas för att granska och säkra kalkyler för att undvika fel. Men dataverifiering ger också en väldigt intressant möjlighet att man kan styra inmatningarna med sådana här eleganta drop-down-menyer. En trevlig sak med dataverifiering är också att jag tror att det är nog en teknik där gapet mellan hur avancerad eller svår den ser ut att vara, hur lätt den är att lära är som störst. Så den här filmen kommer att lära dig en teknik som kan lyfta dina kalkyler till en helt annan nivå, men med kanske risken att du blir stämplad som kontorets Excel-expert. Kolla även filmens beskrivning, där har jag tidsstämplar så du kan hoppa till olika avsnitt och även en länk så du kan ladda ner kalkylen som jag använder i den här filmen. Och Anders Excel är som sagt kanalen för dig som vill lära dig mer om Excel, och är det någonting du vill göra så tycker jag absolut att du ska prenumerera på min kanal så att du kan bli serverad ännu fler smarta Excel-tips. Men nog om det. Häng med så lär vi oss lite grann om dataverifiering i Excel. I mitt första exempel så har jag gjort ett litet formulär kan vi säga. Man ska mata in ett värde och man ska mata in ett namn. Och när det gäller värden så tänker jag mig att jag vill att det bara ska gå att mata in värden inom vissa intervall. Säg mellan 1000 och 2000. Vad jag då kan göra är att jag ställer mig den här rutan och sen går jag till fliken data och där väljer jag dataverifiering. Och då ser ni hur dialogrutan för dataverifiering ser ut. Här kan jag då ställa in vad som tillåts att matas in, och grundinställningen är ju då att tillåta valfritt värde. Man får mata in vad man vill, vilket då kan vara skönt för det mesta. Men i det här fallet så vill jag inte tillåta ett valfritt värde, utan jag vill bara tillåta hela nummer. Och sen anger jag också inom vilka intervall att det minsta värde som man ska kunna mata in är 1000. Skriva in 1000 där. Och det största värdet är 2000. För att underlätta för den som ska mata in här så kan man då också ställa in ett indatameddelande. I indatameddelandet så ställer jag in vad som ska synas när man klickar på rutan. Man kan skriva in en rubrik eller bara indatameddelande direkt, vilket jag gör. Jag skriver då. Så jag skriver in endast hela nummer mellan 1000 och 2000 sådär. Och sen som felmeddelande så kan man då ange vad händer om man matar in fel. Och man kan säga att det finns 3 stycken typer av felmeddelande. Stopp, varning och information. Information är i princip bara du har matat in fel. Okej, och sen går man vidare. Varning är du har matat in fel, vill du göra om, och stopp innebär att du har matat in fel, mata in rätt, du kan inte mata in fel. Så stopp är väl det hårdaste då. Och här är felmeddelande, det kan jag då skriva in ett meddelande som jag tycker den som inte läser instruktionen ska läsa. Så jag skriver in endast hela nummer mellan 1000 och 2000. Gör om, gör rätt. Så, och så klickar jag på OK. Och då kan du se vad som händer när man då kommer till en ruta. Jag klickar på den och så ser man meddelandet endast hela nummer mellan 1000 och 2000. Och om jag då skulle skriva in 500 till exempel, vad händer då? Då dyker felmeddelandet upp. Endast hela nummer mellan 1000 och gör om, gör rätt. Och så får jag försöka igen och så ser jag om jag då skriver in korrekt 1500 sådär. Och då funkar det bra. Så, då har ni sett ungefär vad man kan göra med dataverifiering. Då går jag vidare till nästa ruta, namn här då. Jag går tillbaka till dataverifiering i datafliken. Och sen kan vi se vad finns det för alternativ att välja här i inställningar. Och där kan du se att man kan välja hela nummer, man kan välja decimaltal. Hela nummer innebär att man ska ha heltal naturligtvis. Vi kan ha lista som jag ska visa här, datum, intervall, tidsintervall, textlängd. Säg till exempel att man ska mata in ett personnummer, det måste vara i 10 tecken, då kan man ställa in det. Och sen finns det anpassat där man med formler kan styra. Jag tänkte göra en senare video som gör det lite mer avancerat med anpassade
format med formler, men jag går inte in på det nu. Vad jag ska göra här då är att jag använder en lista, och då innebär det att jag talar om att man enbart kan mata in värden från en viss lista. Och då kan jag antingen välja att skriva in listan här, säga att det skulle vara, det är 4 namn då, Anders och sen med semikolon, Bengt, semikolon och så vidare. Men istället för att skriva in det manuellt så tar jag och markerar en lista som jag har i mitt Excel-ark. Här har jag 4 namn då, så jag markerar dem, så då ser ni att källan är det området. Och så klickar jag på OK. Jag väljer inget indatameddelande eller felmeddelande, för det här tycker jag är så självinstruerande. Och då kan jag se att jag från det här kan då välja ett namn från min lista. Och det här kan jag också användas för till exempel någon form av kalkyl. Så att istället för de här namnen att jag skriver in några procenttal. Jag kan skriva in det här 5%, 10%, 20%, 25% sådär. Och sen klickar jag på den här rutan, går till dataverifiering och ändrar källan så de använder de här procenttalen istället sådär. Då klickar jag här så kommer ni se att det dyker upp. Här får man då formatera, så att klicka på procenttal. Och sen kan jag då säga att värde, ska jag säga, ränta kallar jag det där istället för namn. Och sen som betalning så tar jag helt enkelt bara lika med B7 gånger B8 sådär. Och då ser ni att om jag då växlar och tar en annan 25% så ser ni att det räknas ut automatiskt sådär. Så kan man använda dataverifiering för också. Mitt sista exempel, då tänkte jag visa hur man kan effektivisera inmatningen i en tabell. Säg här till exempel att jag har en formaterad tabell här med olika aktiviteter och sen ska jag tilldela en ansvarig till de här olika aktiviteterna. Man ska skriva in det och det här ska sedan användas i olika formler och beräkningar. Då är det ju viktigt att man skriver in rätt namn eller rätt kod för ansvarig eller vad det nu är. Sådär. Och då underlättas det naturligtvis om man kan använda dataverifiering. Så jag markerar helt enkelt bara tabellen här. Går till fliken data, väljer dataverifiering och sen som inställning så ställer jag in på lista. Sådär. Och sen gör jag på samma sätt som tidigare, väljer alla namn. Notera dock skillnaden. I förra exemplet hade jag en cell, nu markerar jag flera celler och sen som källa har jag samma. Så jag klickar på OK. Och då kan ni se om jag klickar på en cell här, sen aktivitet 1 tilldelas Bengt, aktivitet 2 tilldelas Camilla och sådär. Så går det väldigt lätt att mata in rätt och sådär. Och just i den här tabellen som är ju en formaterad tabell i Excel så kan ni också se att om jag lägger till en rad och lägger till aktivitet 10 till exempel så kommer då dataverifiering följa med så att den expanderar. En sista detalj som kan vara viktig att nämna det är att om den här listan som man refererar till ligger i ett annat kalkylblad så behöver man ha definierat den som ett namn. Jag kan visa vad det betyder att om jag skulle markera de här 4 namnen och sen kallar jag det området någonting. Enklast är att gå ut till namnhanteraren här ute till vänster. Säg att jag kallar det här området för chef. Jag skriver bara in chef där så bang. Kan ni se att om jag ställer mig någon annanstans och sen går jag upp i namnhanteraren och väljer området chef så ser ni att det är det som är markerat. Och om jag markerar området här i tabellen igen och sen går jag till dataverifiering så istället för att referera till området E5, E8 så skriver jag lika med chef istället, det vill säga området som jag hänvisar till. Det kommer då fungera på samma sätt, men när man har definierat det här namnet så kan man lägga listan man refererar till i ett annat kalkylblad. Så det var en introduktion till hur dataverifiering eller data validation kan användas för att säkra kalkylen eller kontrollera vad som matas in. Var det ett tips som du tycker kan vara användbart, klicka gärna på gilla-knappen då och prenumererar du inte på min kanal än så tycker jag naturligtvis att du ska göra det så du inte missar när nästa tips kommer. Tack för att du har tittat.